kommer dit. Vi bara köra. Lycka till. Ja, det ser vi. Det var så mycket som jag var med till slut. Slut.
Ja, det är inga bra utför. Jag tänkte säga att det funkar. Ja, jag vill ha lite färsa ben. Ja, och mitt på spåret har blivit öppning. Ja.
Nej, snart. Thank you.
10 minuter. Oj, oj, oj. Han svinger på you
Bra jobbat! Kom igen! Tack.
Nej, bra. Tack. Thank you.
samma. Thank you.
Jag kan inte göra det.